nigga. 420 man. Det är så jävla långt. Jag typ. Man ser all grafik. Varenda jävla pixel ser man. Du typ dör inte bra. Jag är inte din pappa. Jo, det är visst min pappa, ja. What? Ja, okej. Okay. Det var inte jag som... Jag valde att bli pedo. Livet valde mig att bli pedo. Jesus kom mot dig. Som du bara... Ah, jävlar! Fuck! Correct.